Ja, då var det sidodags då på Siderkanalen, Cooler Bears YouTube-kanal. Vi ska köra en fransk cider, Cider du Pays de Bray. Den från Domaine Duclos, jag kan inte uttala det här. Producent, jag kan inte säga något av det. Cider Fermier, Molox du Pays de Bray. Den är i alla fall från någonstans från Frankrike, Normandie. Det är en 4% cider, ekologisk. Systembolaget, 69 spänn, så det är inte alls så dyrt. Nu är det någon som eldar på här, känner jag. Så. Törstig. Har druckit bira hela dagen, nu vill jag ha lite cider. Cider är trevligt och så här. Köra liksom. Väldigt mörk sådan. Väldigt mörk cider tyckte jag. Gyllenmörk, mycket kolsyra, bra skum ändå som försvinner snabbt. Ser väldigt trevlig och fin ut, ser läskande ut, ser ut som mogna röda äpplen som har varit inblandade här. Hur det doftar? Alltså nu är det tyvärr någon som grillar på här, massa ved, så att jag känner rökighet. Det är väl gott till cider, ja det är det. Äpplen, mogna äpplen. Väldigt mogna, trevliga äpplen. Ja, det är väl det jag känner. Vi kör, skål! En gott är det. Torrt, halvtorr. Halvtorr. Finns en liten bitterhet, lite grann. Nej, vänta lite här. Oj, gick från halvtorr till söt. Halvtorr. Väldigt mogna röda äpplen. Och så kommer en sötma. Oj, vilken sötma. Äppelpaj. Wow, vad mycket sötma det var i den här. Den var mycket mer sött än vad jag trodde. Jag trodde den här skulle ha mer fruktsyra. Den har fruktsyra. Men fruktsyran bara tas över av den här söta äpplen. Wow, vad söt den här var. Gott är det. Alltså det är gott, men det här kan man ju inte dricka hur mycket som helst av. Den är väldigt trevlig första klunkar man tar. Men sen så övergår den till en helt så här... övermogna äpplen, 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 äpplen. Inte så mycket annat. Inte så mycket ek, det är ingen träighet. Det är kanske lite honung snarare. Drick lite vatten, Simba. Vad säger man? Det är en god cider. 69 spänn. Det är en god cider. Jag dricker hellre en sån här cider framför vilken Kopparbergs, vilken sån där pruttcider som helst. Men den här är väldigt, väldigt söt. Jag hade hoppats på mer torrhet. Som inte den här har. Och jag känner inte så mycket. Det är mer söta smaker. Söta äpplen. Vanilj. Äppelkaka. Tänk er äppelkaka med vaniljsås nästan. Övermogna äpplen. Alltså det är så mycket äpplen här. Övermogen. Gott där. Jag kommer ge den ändå en 3,5, 3,75. Kanske 3,5 är lite snålt, men jag ger den, en stark 3,5 ändå. Cider du Pays de Bray. Ekologisk. Jävligt söt. Jättesöt. Det här är som en riktig aperitif. Wow. Gott är det. Absolut. Men den är för söt. Ändå, gott. Vi ses. Var det bra. 3,5 av 5. Välgodkänt. Hej då.